I always said if there's a way to go, it would have something to do with women, whips, and oil. Team Deathmatch. Sniper. Time to work, Ghost Squad. Kör Tony då. Man kommer dö, men... Åh, nu dog jag som en balle i racket. Ja, nu dog jag igen. Fan vad dålig jag är. Jag ligger under lastbilen och pangar, det är inte nice. Jag har inte heller någon aning. Där måste jag komma om. Friendly SATCOM active. Thank you. Long as the farm, well. Oh, fuck. Så hit, Mark! Friendly SATCOM active. Där fick du din jävla ball. Rakt i facet. Hörru, du vet husvagnen här inne? Har du sett den? Eller vad fan det är? Det är en vit lastbil. Det ligger... Men det står en stor vit lastbil här inne. Men det är skitbra att gömma sig bakom om de är där. Klockre, men det är typ inga som vet om. Jag hittade den när jag var ute på upptäcktsfärd förut.
Satcom ready. Rakt i muttan. Enemy Satcom spotted. Sätter en radar i bas. Friendly Satcom active. We're winning this fight. Vart fan är de någonstans? Friendly Oracle overhead. Här är de då. Nice. You guys suck.